Vi försökte dra igång ett spelprogram där vi recenserar spel. Det var plan då på något sätt få någon slutgiltig produkt, men det som så många andra av projekten rann ända ut i sanden. Men det var någon gång i den vevan som det ända kristalliserade sig. Och då var det väldigt tacksamt att ett nytt spel kom till världen som vi tyckte var väldigt bra. Och så kom vi in på Hidden Dangerous 2 och fick med oss kompisar och arbetskamrater. Alla fick lite bättre internet. Man satt hemma mycket tid, ingen hade familjer och sånt där. Spelade vi väl spel och då började väl trenden med att alla andra skaffade en klan och då skulle vi också ha en. Och där bildades själva klanens spel helt enkelt. Då spelade vi 2. Det var mycket roligare att göra det tillsammans. Till slut blev det ju så att vi började träffas IRL. Och det är ju en tradition som har hållit i sig genom alla år. Så minst en gång om året så ses vi. Så många som kan från hela gänget. Oj. ...88 kanske? 89? 88, 89, 90. Svårt att säga. Commodore 64 var första raden. Själv var det väl när det fanns Doom och Wolfenstein 3D. Det var någon gång, den verkar ha varit 97 kanske. 90, 93, 90, ja 95, 97. Någonting sånt där, och då började man på umgås med folk och spela det, och då började man på köra LAN och grejer då. Det var väl så det började. Speltiden. Jag började spela datorspel någon gång när mina föräldrar köpte en dator. Det var en Amiga 500. Och Gena Sisters och Bubble Bubble. Och Sensible Soccer var väldigt poppis. Jag vet inte om jag kan säga något exakt årtal. Alltså jag har fan spelat ända sedan jag var liten. Kommer då 64. Jag och brorsan spelar. Sen har jag spelat jävligt mycket konsol. Så Nintendo 8-bitars, Mega Drive, Super Nintendo, Nintendo 64, GameCube. Sen när PC:n började på slå igenom och satt man mycket hos polare som hade PC. Jag spelade spel till och med på C64. Spelade med syrran, Gauntlet till exempel. På många spel. Jag tror första gången jag spelade var första Quake. Det var väl typ där, men klanspel, då var det nog sen jag började umgås med Johan Killer. Och då var det ju så att man varit med i NRU då. Och så fick man blodad tand på klanspel och såna grejer. Så sen vart det då NRU lades ner. Då vart det spel-tv. Så det var på den vägen jag började liksom få adrenalinkickarna av klanmatcher. Spelberoende har man då alltid varit. Jag tror man kommer aldrig sluta spela i alla fall. Vid den generationen. Spel-tv för mig just nu, skulle du fråga mig i NRU-tiden så ska jag säga en jävligt bra spelklan. Skulle du fråga nu som liksom medlem så ska jag säga ett jävligt bra kompisgäng. Riktigt bra. Det är min andra familj. Även mer eller mindre. Fint kompisgäng. Hållit ihop så pass länge. Jag skulle vilja säga mycket mer än spelandet. Spelandet är kanske en gemensam nämnare för en grupp av nära vänner som man verkligen har pratat med det mesta om.
bra kompisar. Man kan snacka om allting. Och det är... Nej, det är det bästa. Det är det bästa som kan hända. Man kan komma in och snacka om allting. Bara surra. Det betyder väldigt mycket faktiskt. För mig betyder spel-tv en djup vänskap. Om den lite the extended family, kan man kunna säga. Två gubbar som man kan prata om vad som helst med. Jag har alltid förklarat till mina arbetskamrater när de har frågat och så där. Men det är bara ett sätt att umgås. Just det, jag tycker om det och samma intresse och umgås på det sättet och så träffas vi IRL. Det är liksom bara ett gemensamt intresse att styras samman. Även om vi spenderar mesta tid framför en dator och framför ett spel, så tror jag de flesta vet att de spelar. Inte så att man spelar 100% av tiden, utan det är mycket dödtid involverad. I de här pauserna så är det både seriösa och kanske oftare oseriösa ämnen som diskuteras, men alltid lika trevligt. Något att det finns alltid där. Känner man sig lite trött och hängig kan man glida in. Ifall det händer något spännande. Oavsett vilket humör man är på. Är man liksom ledsen för något kan man snacka om det. Är man glad, då kan man hoppa in och dela med sig av det. Gör man inte, känner man att man behöver en paus, så kan man vara borta 6 månader. Bara säga att jag gör lite annat nu, så kan man komma tillbaka och så är det bara som vanligt. Det är inte mer med det. Det tycker jag faktiskt är rätt gott. Jag är väldigt inaktiv just nu. Det är väldigt gott att kunna ändå när man väl går in så är det bara som om man precis har gått ut genom dörren. Så kommer man tillbaka. Det spelar liksom ingen roll. Man kan få en glidning om att man aldrig är där, men det spelar inte någon, för det ingen menar något. Utan det är bara rakt in i det. Och så snackar man om vad man har gjort eller om man ska spela något eller om man ska sitta till en av dem. Det har varit tillsammans så länge nu att alla vet att livet har ibland första hand. Spel-tv, den finns alltid där. Man kan komma in där och vara sig själv. Alltså det här är ett gäng som man känner så väl. Så att man har ingenting att dölja. Leva upp till. Man behöver bara vara sig själv. Och det är väldigt bra terapi. Jag menar, det låter som ett dårhus inne på våran kanal ibland. När man kommer in där och man är ju själv med och skapar det här dårhuset. Men någonstans måste den här galenskapen ut och spel-tv är ett bra forum för det. Så spel-tv för mig, spel-tv är terapi. Förr i tiden så gjorde alla äldre lumpen till exempel. Lumparpolar. Och det är någonting som min farsa idag, han har fortfarande några lumparpolar som han träffar och ses. Det här känner jag, det här är min lumpen på något sätt. Mina lumparpoler, och förhoppningsvis så kommer vi att hålla kontakt med varandra resten av våra liv, tror jag. Jo, det tror jag också. Då borde det ju vara. Om man inte ryker upp eller att det händer någonting sånt, då det är väl bara tragiskt. Ja. Om det blev en sån. Hur många gånger har vi inte rykt ihop? Ja, vi brukar ju kunna reda ut det mesta liksom. Så. Ja. Jag tror det är fan att jävlas med alla alltså. Alla get-together, självklart. Det är liksom oförglömligt. Man kommer ihåg varenda get-together som om det vore igår. Sen är det nog, jag vet inte, alltså spel-tv i sig, det var nog första gången jag kom in på deras TS som icke-spelmedlem. Och liksom SWAT 4 och det var Maze, fått några järn. Och jag visste inte om jag skulle grina eller om jag skulle skratta ihjäl mig. Det var alltså,
Jag har aldrig hört en så vansinnig person inom en liksom... Ja, sitta och spela public. Men vad jag? Han gör ju det med flit för fan! Vad håller han på med? Kicka den jävla idioten då för fan! Att han är ju störd i huvudet! Ja, det var... Ja, nej, det tog tid att smälta och nästan våga komma in där igen. Själv var man ju nykter då också, så det var liksom mentalpatienten. Även fast idag så är han är inte så farlig som han låter. Alltså om jag får vara lite självisk, det första som ploppar upp i huvudet. Rematchen mot Colosseum Arena. Då kommer jag inte ihåg kartan hette. Men jag kommer ihåg att det kom ner 3 stycken CA-spelare i trappan och vi var nere i källaren. Jag sular in en flash. Hinner precis ut genom dörrhålet. Och innan den går av och alla 3 flashade, skjuter en taser i den ena. Onis får den tredje och sen börjar arrestera den första. Och Onis säger skjut ihjäl dem. Nej. Så arrestera. Alltså bara för att ta så mycket poäng som möjligt. Och det gick vägen. För en gångs skull. Hade jag inte gjort det, då hade Onis flott mig. Det första minnet man träffade er på våran NRU-spel-tv. Jag tycker vi hade tillsammans. Man får se ansiktena på allihopa. Det är en grym upplevelse att träffa nya människor så första gången. Alla get-togethers är ju väldigt goda minnen. Men toppen är nog ändå vinsten i SWAT 4-klanen. När alla var riktigt taggade och det var mycket adrenalin och mycket känslor. Det var spelmässigt var ju det helt klart. Oj, han är väck Muffe. Kör, flasha ner. Tack för de inte tular för mig. Det är en bakom dörren. Bana om 7. Ja, men nejda mig. Lägg en gasled. Kommer upp i våran. Joje. Fan, det har kommit upp 2 stycken här. En sprang genom hisschaktet. En är nere. 2. Han springer mot dig. Jag kommer bak. Andra hållet Muffe. Ja, kör på. 10 sekunder. Joje till höger här. Muffe, jag vet. Jag kommer med gasmask nu själv här. Döda vittnen. Ja. Okej. Vad gott. Bra jobbat. Bästa spelminnet egentligen är fortfarande från den här SWAT 4-matchen som vi fick spela om. Den tyckte jag var sjukt intensiv. Då var man liksom helt spänd. Jag kommer inte ens ihåg vad var det, typ semifinalen. Då satt man liksom... Då spelade man 15 minuter och så satt vi på den första kartan som de hade valt, eller vi hade valt på den. Och alla, vi satt bara i varsitt hörn och bara satt och vaktade. Och sen spelade vi våran karta och allt var liksom... Jag kommer egentligen bara ihåg hur man satt och vaktade de första 15 minuterna och försökte dö. Man ville inte förlora något så vi var så säkra på att vi skulle vinna på våran karta. Om man ser till spelmässigt så var ju... Jag ser till någonting som... Kanske man skulle se som någon slags... Man har uppnått någonting så är det väl på SWAT 4-tiden när vi spelar lite mer organiserat och seriöst. Framgångarna som röntes av mitt kanske i största delen men även många andra dels engagemang genom att bryta ner spelet i banor och annat i dess grundform och försöka analysera vad vi borde göra för att komma på taktiker som motståndarna hade svårt att bryta sig igenom. Ett bra exempel på det är väl när vi mötte italienskt lag i en cup och spelade 2 kartor och förlorade, men de hade tvingat oss att spela på deras server genom att manipulera deras pingvärden. Så domaren gick in och sa att matchen behöver spelas om på en neutral server. Och det bästa där var väl att på något sätt så använde vi exakt samma taktik igen. Och ändå slog vi dem. På något sätt att
även om de visste vad vi skulle göra, så hade de inte något svar på att lösa gåtan. Jag tycker att alla vinster där vi på något sätt har samarbetat som ett lag och utfört en taktik och kanske till och med ändrat taktiken under tidens gång liksom. Snap decisions. Det har varit jävligt adrenalinfyllt och god. Hur många klaner kan behålla sin kärntrupp så att säga, eller kärnfolk och träffas varje år i 10-11 år? Ja. Vi är nog unika i det konceptet. En på 1000. Ja, vi är rätt unika i det konceptet. Det är jag övertygad om. Jag hoppas att vi kan ses så här till och från en gång om året minst. Och att vi förhoppningsvis kan få hitta ett spel. Gärna ett spel 5 mot 5 eller något. Så ett spel med flera spelare, det kommer folk har inte tid. Men om man skulle hitta ett spel man skulle kunna köra lite matcher i, då skulle det kunna vara 5 mot 5. Och det tror jag att vi skulle lätt kunna få ihop då. Nej, jag tror även fast spelarna inte kommer att hålla hela tiden för allihopa, så tror jag fortfarande vi kommer att hålla kontakt hur den kommer bli. För vi har blivit så tajta nu genom åren när vi har varit tillsammans och hållit på att spela. Men som sagt, jag tror lätt vi kommer att hålla ihop många år till. Glida ifrån det tror jag, det kommer aldrig hända. Det finns ingen risk. Men det är så nära så lika som möjligt. Möjligtvis lite torkade katrinblommor på jättegäddorna för magen liksom. Men annars är det, jag tror det blir ålderdomshem för hela spelet. Det liksom. Med mig i spetsen. Det har jag tror. Ett gäng gamla gubbar som sitter på en altan. De flesta, men inte alla, dricker öl tror jag. Då spelar de upp klipp från forna tider. Ja. Konstiga saker folk har sagt Teamspeak och... Så är det en del som försöker starta bråk med varandra, men ingen orkar ta sig ur sin gungstol liksom. Att det blir rätt så lugnt och städat. Rätt verbalt. Ja. Och de har dragit på sig mycket fina svordomar under åren som kommer användas. Och alla som inte är inblandade kommer bara sitta och njuta och det ser rätt så hemma. Bra. Det är en härlig tid som har varit under de här åren som man har varit medlem och varit med i gänget. Och jag hoppas det blir många år till. Många härliga psykotiska år. Så härliga psykotiska år genom det. Ja. Jag hoppas det blir en lång tid framöver.